En svensk medborgare har gripits efter det brutala guldsmedsrånet i Oslo nyligen. Det rapporterar norska NRK. Enligt tv-kanalen greps svensken i en lägenhet i Oslo på samma adress som polisen tidigare hittat en av de misstänkta flyktbilarna efter rånet. Mannen misstänktes tidigare för narkotikabrott men anklagas nu också alltså för att ha deltagit i rånet. Under guldsmedsrånet för snart två veckor sedan avlossade gärningsmännen skott men ingen blev fysiskt skadad.